Vi får jag peka på den här sidan, då ska ni säga. Och den där sidan. Bågen! Leda! Bågen! Leda! Bågen! Leda! Bågen! Leda! Bågen! Leda! Bågen! Riktigt bra, det är exakt det vi måste göra. Jag ser att väldigt många har kommit ut och det känns bra att se så mycket kärlek i luften på Skansen.